av nyfikenheten om SVT och public service och så vidare. Hur funkar det med betalningen för det här gästbesöket? Får du någonting för det, eller är det goodwill så att säga? Ja, nej, men precis. Det är en bra fråga. För mig är det nog mer egentligen alltså, äran till publiken och allt det som jag har fått varit med om runt 40 år genom Melodifestivalen. Främling då liksom, som var genombrottet för mig. Så pengen är egentligen ganska obetydlig, men, och den är ganska obetydlig i gage också, men det är inte det som räknas riktigt för mig så där, utan precis som du säger, public service och jag vet inte, man får titta på mitt management, alltså det, den pengen är ju borta för länge sedan i ett par skor liksom, nästan, nej men ja, i princip alltså, så det är vad det är, men vi det finns ju så mycket mer än det gaget i det här.